Kära vänner, det har planerats sedan lång tid tillbaka. Väldigt lång tid tillbaka. Det är jordens genom tiderna största stingoperation. Det handlar om folkbildning. Det handlar om att människors medvetenhet ska öka. Det handlar om människors perception, inte minst gällande de egna känslogrundande värderingarna. Det handlar om att människor ska få en allt mer rättvisande bild om verkligheten. Det handlar om självförståelse, emotionell självförståelse. Det handlar om uppfattningen om omvärlden, verkligheten. Bara om individen utvecklas kan samhället utvecklas. Människor måste förstå att det finns någonting som heter eller kallas den djupa staten. I Sverige har vi ju mer institutionaliserat den typen av begrepp och företeelser som Stockholms byråkratin, Stockholms skolan, Stockholmssyndromet för all del, ända sen gammalt, sen Axel Oxenstiernas dagar. Är det någonting bra? Nej, inte för svensk vidkommande. Det måste gå framåt. Det handlar om att exponera de här företeelserna, inte bara i Sverige, utan faktiskt även globalt. Vi i Sverige kan inte rå på den djupa staten på det sättet. Nej, vi måste medverka till det som andra gör i det här. Vi måste medverka till det som till exempel Donald Trump gör och har gjort. Vi måste medverka till det som Vladimir Putin gör och har gjort. Vi måste medverka till det som Xi Jinping gör och har gjort. Vi måste medverka till att sådana ledare för länder får sitt stöd. De är beroende av det. Sverige utgör kärnan i den djupa staten. Ja, med det sagt så skriver vi den 23 i andra 2022. Det är mitt i veckan. Det är en strålande vinteronsdag. Fantastiskt. Vilka grejer. Vilket väder. Vilket klimat. Fantastiskt. Verkligen. Och då är det dags för ett onsdagsmys. Ja, ni ska ha det allra största av tack. Som ni själva märker nu så det går ju rätt hyfsat skulle man kunna säga helt enkelt. Och ja, till och med bottarna på YouTube börjar svikta. De här bottarna är alltså algoritmer. De där siffrorna är lite som de är alltså. Men det går till sig. Det handlar om opinionsbildningen också. Ja. Och det var ju det här jallarhornet alltså, som Heimdall har. Mm, det är det där, eller the bullhorn som amerikanerna säger. Det där är ju någonting viktigt alltså. Det här med att kunna få människor med sig. Då kan man inte stå utan röst. Alltså det går inte. Då blir det som att ropa i öknen när det inte finns någon som lyssnar helt enkelt. Det är ingen bra grej alltså, så det måste man bryta det mönstret. Det håller på att brytas. Man gav sig inte in i det här projektet med att ge sig på den djupa staten som är en global företeelse med mindre än man hade en strategisk planläggning värd namnet och sitt salt alltså. Helt självklart. Men det vet ni nu. Och ni ska ha det största av tack för det ni gör. Återigen. En applåd. Ja. Det är fantastiskt. Det är planlagt. Det blir
allt mer tydligt. Optiken blir allt mer uppenbar. Den blir självklar. Helt enkelt. Det går inte att ta miste på längre. Vi kommer att se otaliga exempel på det under det här myset. Det är helt fantastiskt vad bra det här är. Och som alltid, det största tack för gåvor och bidrag på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Det är oerhört viktigt alltså för omvärldsuppfattningen att hänga med i vad som händer. Det är ju många som tycker att det är bara att sitta på arslet och vänta på att, så att säga, dimensionerna ska trilla ner i skallen på en och så vidare. Så här. Riktigt så enkelt tror jag inte att man ska, eller så lätt tror jag inte man ska ta på den här frågan. Den här utvecklingen alltså, den här självbilden. Det är självrannsakan är vad det är. Alltså det kräver en viss ansträngning trots allt alltså. Och de här yvigheterna, vad vinner någon egentligen på att folk håller på att koncentrera sig på sådana saker som inte har bäring på verkligheten i sak i det här? Ja, det finns ju en del som tjänar på det skulle man kunna säga. Det känns ju att som ligger i farans riktning lite grann, att det kanske leds lite åt det hållet mellan varven till och från rent utav alltså. Det kan ju vara så, man vet ju aldrig. Kanske. Ja, sådär. Ja, ni vet ju att det är som det är nu och vi har otaliga exempel på hur det här håller på att spåra ur. Vi har Ukraina, vi har situationen i Kanada, vi har situationen i Australien. Vi har situationen i Nya Zeeland. Det är liksom någon typ av flagranta exempel. Om man tar till exempel Kanada, Nya Zeeland, Australien. Vad är det för någonting? Vad kan vara den gemensamma nämnaren där? Ja, de tycks ju ha samma juridiska system i grund och botten någonstans. Rent utav som att det är någon slags kronkoloni eller något sånt där kanske. Kan det ha någonting med någonting att göra i det här? Hur går det med för den brittiska drottningen? Hon är lite krasslig i covid fortfarande. Hon har ju träffat både han, Charles Ingvar, höll jag på att säga, men Jönsson där i alla fall då. Och sen den andra där. Han den där, ja, som har svårt med resåren i dämparna eller kalsongerna då i alla fall. Ja, jag vet inte. Konstigt. Kan det vara något på G liksom? De har ju den här, de har ju en form av rättslig påverkan, de här gökarna också va. På, det finns någon form av, ja, den här kronan, coronan alltså. Den verkar vara liksom, ja, krona på spanska alltså. Den verkar spela en roll för deras, så att säga, utfall i domstolarna kan man säga. Ja, rättssystemet verkar liksom uppbyggt kring det där. Ja, och så var det den här ekonomin alltså. Ja, det verkar ju ha något med det där att göra. För de är lite kopplade till den grejen alltså. Det här med skatteparadis och så, det är ju lite speciellt får man säga va. Ändå. Det är lite konstigt. Ja, det verkar gå igen hela tiden det här. Och vi kommer ju tillbaka till de här diskussionerna och samtalen. Och vi, ja, är trådar och sådär. Det är på något vis så att det liksom konvergerar lite sådär. Och, ja, det verkar nog på något vis som att det håller på att gå mot ett här. Och Ukraina verkar ju liksom vara någon form av nyckel. Funktion, inte minst för amerikanerna. Kommer det sig egentligen att Joe Biden är så intresserad av vad som händer i Ukraina? Är inte det konstigt alltså? Jag menar, det ligger ju rätt långt bort ifrån Mississippi, höll jag på att säga, men vad som skulle kallas för amerikansk inrikespolitik i vart fall. Hur kommer det sig det här egentligen? Vad beror det på? Finns det fler kopplingar till amerikansk politik och Ukraina? Skulle det kunna vara så att Hillary Clinton är kopplad dit till exempel? Har hon möjligen några givare då liksom? I de sammanhangen till Clinton Foundation till exempel. Skulle det kunna vara så? Skulle det kunna vara så att Nancy Pelosi har kopplingar dit till Ukraina? Hon har kanske en son, vem vet? Skulle han kunna vara kopplad dit? Ja, det kanske han är va? Det verkar lite så nästan. John Kerry kanske. Kanske möjligen Adam Schiff har väl något där också tror jag. Men det verkar vara lite konstigt ändå det där. Och så har vi Hunter Biden förstås då. Såklart alltså.
Ja, det där är ju lite, börjar se konstigt ut faktiskt. Snart kan till och med en svensk konstatera att det där verkar ju inte liksom, om man säger som så, det verkar inte helt okej alltså, att det ska vara på det viset. Sett ur ett amerikanskt demokratiskt perspektiv så verkar det nästan snudd på lite, ja, eljest alltså. Jag tror att det verkar dumt. Amerikanerna kommer upptäcka det här, de ser det här, de förstår det här, de har en riktigt förändrad syn på det här och undrar hur i helvete är detta möjligt. Och det blir bara värre. Det blir bara värre. Hur kommer det här så att det blir bara värre? Hur kommer det här sig? Kan det vara så att residenten är faktiskt, han har ju valfuskat sig dit. Det verkar ju tydligt i alla fall numera. Det vågar man med rätt så stor säkerhet påstå att så är det alltså. Och de här elektorerna kommer dras tillbaka. Vem är det egentligen som bestämmer i USA då? Ja, det måste ju vara någon som har ansvaret där för den konstitutionella ordningen alltså. Och ansvaret för att skydda befolkningen. Vilka kan det vara? Ja, det här verkar ju helt galet att det ska kunna gå till på det här viset. Det är ju helt snett det fokus och det intresse som läggs på det här. Vad handlar det om då egentligen? Handlar det om den här, de här övergripande organisationerna kanske? Typ NATO kanske, eller EU, eller för all del Israel, men inte i den meningen riktigt i den omfattningen i alla fall. Mer som en konfliktmotor och i Mellanöstern och strategiskt lås mot strategiska naturresursflöden ner från den afrikanska kontinenten upp till den eurasiska landsträckningen i så fall. Ja. Men det tycks ju Netanyahu har klart för sig i alla fall, att det är den djupa staten som styr Israel och alltid har styrt Israel. Och det, så vitt vi har läst i tidningen har ingenting förändrats i den meningen. Nej. Det är ju konstigt det här. Mm. Det är rätt många länder också som är liksom sympatiserar med vad Ryssland gör. Och vi har väl anfört då någon gång att det här med Ryssland då och den ryska presidenten Vladimir Putin, han kommer nog att bli lite mer populär, så har vi för jättelänge sedan alltså så. Mm. Och underlivsporslinet, han är ju inte jättepopulär, det är han inte. Det är helt säkert. Nej, det är han inte. Nej. Eller var kanske inte lika impopulär skulle man kunna säga. För det tycks bara gå rakt ner söderut alltså. Dit det luktar vitriol. Praktiskt eller åt helvete rent ut sagt. Alltså, och Kamala Harris där. Oj, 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 oj. Mm, det är en tragisk uppenbarelse det där egentligen. Mm. Det är en mycket tragisk uppenbarelse det är det. Men ändå får det fortgå. Varför? Det krävs exponering, det krävs optik, det krävs tid för att människor ska kunna uppleva sina känslor. Det handlar om att människor ska se, känna, uppleva vad det här är för någonting. Och därför måste det få hålla på som det gör. Och den amerikanska militären har kontroll på det här. Ja, och vi har sagt i, jag vet inte hur lång tid och hur många gånger, men vi föredrar ju att det här går under ordnade former. Och under ordnade former är ju under de former när befolkningen väcks, när befolkningen vaknar, när befolkningen blir mer medvetet medvetna, när befolkningen börjar se och förstå vad det är som sker och vad som har hänt i verkligheten. Det är ju den vägen som det här måste gå för att innebära en långsiktigt hållbar utveckling för samhället. Och det är mycket nu som styrker precis vad vi har sagt hela tiden ska komma att inträffa. Fantastiska tider som vi får uppleva helt enkelt. Och vi har ju sett då under det senaste dygnet hur man från rysk sida har en version på när man så att säga, ja, förhållande till Ukrainas östra gräns då, Donetsk och Lugansk. Då har man sagt då att man accepterar deras så att säga
att de utropar sig och deras självständighet i det här. Och sen begär man, eller så begär de hjälp då av Kreml för att upprätthålla freden där då de blir angripna av den, ja, juntan i Kiev, eller vad säger jag, men i alla fall i Kiev verkande makterna, som i sin tur inte bara är vad det ser ut som det, att det är då, utan där verkar det ju som han, ja, presidentkomikern där, alltså Zelensky, att han på något vis verkar med i matchen där. Det verkar ju som att han vet precis vad han håller på med, men han håller på med det i lagom doser för att exponera en massa saker som kommer fram nu allt eftersom. Och Ukraina ställningar alltså då eller inför sanktioner då pliktskyldigt mot 351 ryssar då, efter man har från rysk sida sagt att man accepterar det här uppdraget med att verka fredsbevarande i de här republikerna då. Mm. Det som i svenska termer kallas för, ja, inte av, det ska vi säga också till Magdalena Anderssons försvar, till hon är inte särskilt benägen att ta det här begreppet invasion i sin mun i det sammanhanget. Hon förstår att det behöver ju inte bli så. En annan anledning till det här, det är naturligtvis det här, vad är Ukraina egentligen då? Vi kommer tillbaka till en del, nu ojar sig många väldigt mycket och tar till sådana här brösttoner som man tror fan inte riktigt är sant. Varför väcker det här talet som Vladimir Putin, eller varför väcker det sån jävla känslorespons? Vad är problemet egentligen? Det är ju så att Carl Bildt och en och annan akademiker ställer sig upp och gallskriker nästan och ser ut som barn som någon har snott klubban för mig. Bara tårarna sprutar så här, som på Lille Skutt, va, i Bamse. Han, Rune Andreasson, visste en del för övrigt, kan ni tänka på. När farmor och köttbullarna och draken, ska ni tänka på då. Ja, bortsett från det så då är det jävla känsloanslag som kommer helt plötsligt. Och Carl Bildt ser sliten ut och ena ögat hänger på han. Ja, han verkar pressad. Har han fått stroke? Jag vet inte. Men det ser inte så lovande ut. Han har ju andra problem också. Trillar någon donna där, någon NATO-donna. NATO är också en övergripande historia som sagt var, alltså som EU och som inte Israel då, men vi har ju sagt någonting om de här, att de måste bort. Varför då? Varför måste de bort för? Kanske det är så här att EU är en skapelse av underrättelsekollektiv där den här fina organisationen CIA, alltså Central Intelligence Service, kanske den har med någon sak nu, det här att det är CIA-projekt. Alltså varför då då? Varför är det det? Är det kanske ett verktyg för den djupa staten där? EU-projektet. Skulle kunna vara så. När det gäller CIA så tror jag faktiskt att vi kan vara rätt säkra på vad det är för någonting. Vi vet om hur det gick till när CIA uppstod ur OSS. Och vi vet vilken roll som Alan Dull hade i de här sammanhangen. Vi känner till hans bror John Foster Dull. Vi känner till Alan Dulls son Avery Dull, som var kardinal i Vatikanen och ändå inte biskopsvigd alltså. Och han hade hand om pengar, han var konstigt. Mm. Det är mycket konstigt. Och alla de här grejerna sitter ju ihop, och det är fantastiskt att se den här utvecklingen för de här föreläsningarna vi har haft, och att hur ni rekommenderar de här och hur många som tittar på dem där. Det är en hel skock med människor alltså. Det är rätt många. Och vi kan väl inte säga i någon större utsträckning att vi har haft algoritmerna på oss, eller på vår sida i det här. Det ska man ju tänka på också. Så där. Och det är ju sånt som man anför nu i amerikanska medier, att nu kommer siffrorna sjunka betydligt för väldigt många i de här sammanhangen. Och det är ju lite intressant. Så där. Och man kan ju till exempel fundera lite på hur det kommer sig. Hur blev det så här från början då? Och så vidare. Ja, vi har ju blivit av med några kanaler, så det har vi, och det har ju andra också blivit så där, men ja, men det går fort för dem att hämta så, och vi har ju vad man kan kalla för en rätts- och organisk tillväxt, men vi kan ju också ha bromsar på det här. Och det är klart att man får höga tittarsiffror om det är bottar som tittar till exempel. Så där. Så det blir väldigt vanskligt att hålla på och mäta i termer av de där grejerna. Ja. Vi vet inte riktigt. Oh, det vet vi faktiskt. Vi vet. Hur som helst, det här kommer att bli fantastiskt. Och vi kommer kretsa runt de här frågorna under den här dagen. Och
ja, Donald Trump, han hyllar ju Vladimir Putins insats då, och ja, det är ju lite konstigt, och den insatsen leder ju alltså till då att amerikanerna och alla andra också för övrigt då, tvingas att betala högre energipriser. Är inte det konstigt? Och det här med Ukraina då, alltså ändå så borde inte liksom Joe Biden förstå någonstans då att ja, det där är nog inte så bra för opinionssiffrorna, alltså, och med tanke på hur saker och ting har utvecklats och fortsätter att utvecklas, så ja, man borde ju liksom byta fot på något vis i det här. Men den här taleskvinnan då, Jen Psaki, hon framhärdar och säger att amerikanerna får acceptera det här, och hon tycker att det är viktigt att amerikanerna betalar mer för energin, så att man kan ge Vladimir Putin en näsbränna. Den här näsbrännan är ju väldigt, väldigt speciell, alltså att, och ur en rad olika perspektiv. Det här med att stänga av de här 351 då. Vad är det för 351 man stänger av för det första? Det kan väl aldrig vara så att, om det nu skulle vara så att allt det här är planerat, alltså rent hypotetiskt alltså, så kan vi ju, men vi leker med tanken att det är så, att det är verkligen planerat på väldigt, väldigt lång sikt, alltså väldigt, väldigt lång sikt, alltså en djup tidshorisont, alltså snackar man om då. Och om det är så, och ja, då är det väl kanske inte ett orimligt antagande i vart fall att man har tänkt på en rad olika parametrar som spelar roll då, så att säga. Och då kan man väl nästan ur det perspektivet, eller så kan man väl utgå ifrån att man har begripit det här, att den djupa staten är en internationell företeelse. Det kan man väl nästan gissa på i alla fall då. Och man klarar väl av att kanske se då att ja, till exempel Kina säger så här att den senaste tiden tråkighet beror på att ett fåtal svenskar på ett brutalt vis har lagt sig i Kinas inre angelägenheter. Och de där har förresten hållit på med det i 200 år då, så där. Och möjligen skulle man kunna tänka sig att man från amerikansk sida åtminstone noterar att de där svenskarna där handlar om, det är just de här som den förra utrikesministern då, Mike Pompeo, före detta CIA-chef och förmodligen bekant med avlyssningen i en annan omfattning. Ja. Han borde kunna räkna ut det här helt enkelt, faktiskt. Eller finns det ens en möjlighet att han har missat det här så totalt? Alltså, finns det inga analytiker som klarar av att se det här i något som helst sammanhang? Ja, det kan vara på det ena eller andra sättet alltså. Och Donald Trump, han har ju faktiskt aldrig sagt då att anledningen till att den här situationen som vi är i nu, eller som vi befinner oss i nu globalt sett, alltså som jorden befinner sig i, den beror på att Joe Biden fuskar sig till den här residentposten då. Och alltså, är han ju något trots allt då milt uttryck korruptionsmässigt kopplat till Ukraina då, och det är ju som sagt Clinton, Pelosi, Kerry, McCain och så vidare också. Och det är ju lite speciellt ändå. Men har de verkligen, har alla missat det här hela tiden? De här lirarna som har hand då om upprätthållandet av konstitutionella grunderna i USA då, och ska ansvara för skyddet av befolkningen. Hur är det med dem då? De skiter i allt sånt här. Alltså, bryr sig inte, det var ingen som missade. Det fanns ingen militär underrättelsetjänst helt enkelt. Det fanns inte det. Konstigt. Vi har ju det i Sverige. Varför har man inte det i USA kanske? På det viset. Mike Pompeo är ju militär. Mm. Väldigt speciellt det här. Och svårt att förstå. Eller kanske inte. Det blir lättare med tiden, som man säger, optiken klarnar. Det blir självklart vad det här är för någonting. Och för många, eller det ska man inte säga, för några människor har det varit självklart. Så länge man minns, kort sagt. Så är det också. Ja, vad ska man säga? Svenskar får betala ökade energipriser. Det är fantastiskt. Inflationen, det är så mycket pengar som trängs på energimarknaden så priserna går upp. Det rinner in mer pengar på energimarknaden. Därför höjs priserna. Har vi kanske sagt någonting
om det här förut. Hur uppenbart ska det behöva bli? Det kan man fråga sig. Det kan man verkligen fråga sig. Å andra sidan så får man acceptera att det tar tid. Huvudsaken och ändamålet är att individen ska nå en ökad medvetenhet om sig själv och sin omvärld. Det är hela prylen med det här. Och ingenting annat. Och det är ni med på i det här. Ja, nu är det som sagt allt mer gälla toner från den djupa statens apologeter. Och hur den konstitutionella grunden faktiskt ser ut för Ukraina. Det, ja, vad ska man säga? Det lär ju vara ett förhållande i sak. Så det kan man ju inte säga. Det kan ju inte vara så svårt att vederlägga. Hur är det här egentligen? Hur ser den här ukrainska konstitutionen ut rent rättsligt alltså? Vad är den rättsliga grunden i den här sammanhanget? Det verkar ju vara att när Vladimir Putin höll det här talet så verkar det ju på något vis som att det väckte en jävla massa ont. Vad beror det på? Varför säger inte liksom Carl Bildt och de här professorn då som liksom spårar ur så här? Varför säger inte han liksom att men så här ser ju konstitutionen ut alltså. Det här är den konstituerade geografiska landytan ser ut så här. Och det har man då i internationella samfund registrerat då, och liksom när man har godkänt det här som vad det nu är godkänt som och så vidare. En republik av någon form eller vad det är för någonting som ja, uppstod ur, som en del ur det forna Sovjetunionen. Eller, för den här historien är naturligtvis väldigt noga klarlagd rent juridiskt och rättsligt. För så måste det ju vara. Och att Vladimir Putin sitter och fabulerar i den frågan mer eller mindre enligt då Carl Bildt och någon professor i sovjetologi eller vad man ska kalla det för. Ja, det är ju som det är. Någon av parterna sitter ju och fabulerar mer eller mindre. Det är ju så. Och frågan är vem det är. Det måste man också tänka på nu. Är det rimligt att tro att Vladimir Putin gör det i det här läget? Han verkar ju liksom ändå ha en viss moralisk resning och själslig spänst helt enkelt. Han verkar ju vara, som man sa förut, en kar för sin hatt liksom. Det fanns väl inte så mycket karar för sina hattar där uttrycket myntades, men vi kan ju låtsas i alla fall att vi har haft en annan bakgrund än vad vi har. Ja, med det sagt så ska man inte förkasta allting som har varit heller i det här landet. Många människor är faktiskt handlat i god tro också. Sen har de ju inte riktigt begripit förutsättningarna, men det är ju lite av en annan fråga. Och det här är en litania från en Rysslandskännare. Han säger så här att alltså en av de här professorerna som emeritus tror jag också. Putins historieskrivning är idiotisk. Carl Bildt nöjdes med att kalla den för rappakalja. Och det där är ju lite speciellt att när man tar till sådana invektiv rent ut sagt alltså. Alltså sådana kraftuttryck. Argumenten räcker alltså inte i sak på något vis. Men varför inte bara säga så här ser liksom denna den ukrainska konstitutionen ut. Och det här är varför skriker alla på den här grejen med ska man säga någon form av löst hållen ja ordning eller någonting som tradition mer eller mindre eller vad man ska kalla det för. Hur kommer det där sig egentligen? Det måste väl finnas en klart fastställd ordning för vad det här är för någonting på saklig grund. Inte vad folk har tyckt i allmänna ordalag under lång tid, för det har nog varierat. Rätt så kraftigt kan man tänka sig. Hur var det egentligen med Chrusjtjov här? Och skapandet av Ukraina?
Hur gick det där till? Hur såg Stalin på det här egentligen? Mm. Och Putin, han pratar ju mycket om det här med bolsjevikrevolutionen och vad egentligen det var för någonting. Jag vet att vi har nämnt det vid något enstaka tillfälle. Vi har kanske pratat om det till exempel i samband med den här föreläsningen då det, ja, spionfabriken som den heter på svenska och nu heter det väl något annat för nu går den mest på engelska då. Hur kommer det här sig egentligen? Hur reste de här, den här löken liksom? Och hur såg situationen ut i Asien och eurasiska landsträckningen och sjövägarna och de strategiska förträngningarna och så vidare. Så här. Sånt som spelade roll för ekonomin. Hur såg det ut egentligen då i början av 1900-talet? Hur var det där? Konstigt. Nåväl, den ryske presidentens 65 minuter långa eldfängda och tv-sända tal om Ukraina-krisen förbluffade Gerner som är professor emeritus i historia vid Lunds universitet och har skrivit flera böcker om Ryssland och Sovjetunionen. Bara det måste ju vara otroligt meriterande och har skrivit flera böcker. Det ska alltså ge någon form av legitimitet till argumenten han anför. Och om man säger så här då, att om den djupa staten existerar överhuvudtaget och har suttit vid spakarna. Det har ju två hypoteser alltså. Ja. Och då måste man väl nästan säga så här. Då måste väl utbildningsväsendet och framförallt då hur historien skrivs. Det måste ju på något vis ligga inom ramen för intressesfären. Att styra den berättelsen, det narrativet. Det måste till och med en svensk kunna inse på en tusendels sekund. Om man nu inte har verkligheten i ryggen, då måste man ju så att säga kontrollera återgivningen så att det inte framkommer att verkligheten faktiskt ser ut på ett annat vis än vad man själv önskar framställa den. Och man måste framställa den så och det andra får inte komma fram, så enkelt är det. Och det kan ju möjligen vara därför de här känsloutbrotten kommer. Skulle kunna vara det. Jag vet inte, kanske. Ja, trots att han har skrivit flera böcker om Ryssland och Sovjetunionen så säger han så här då. Det var helt otroligt. Det var, för det första säger han rent ut att Ukraina inte existerar. För det andra att han då måste beskydda ryssar i Donbassområdet, säger han till TT, sådana som alltså har rysk medborgarskap, ja, och utvecklar vad han ser som den enda historiska jämförelsen. Det är Adolf Hitler som gjorde sitt Anschluss med Österrike och sedan gick vidare med Sudetlandet. Putin konfererade med sitt så kallade säkerhetsråd innan han gav dem själv utropade separatistrepublikerna i Ukraina ryska erkännanden. I det tv-sända tal arrangemanget framstod som, ja, vad ska man säga då? Det var han dompterade rådets stillatigande medlemmar enligt då Christian Gerner. Och jag vet inte, det verkar ju på något vis som att det där är väl ändå lite väl yvigt. Det är ju knappast ägnat att återge en objektiv bild och verklighetsbeskrivning. Det kan man inte påstå. Det kan ingen påstå. Hur kommer det sig att man inte ens försöker det? Varför försöker man med sådana här flagranta, uppenbara insatser? Alla kan ju se att han, nej, han är inte ett spår av objektiv. Han gör sig inte, det kan man säga så. Han gör allt han kan för att inte förefalla vara objektiv. Så kan man nog säga. Ja. Mm. Det finns en föreställning om att direktsändningar i tv ska skapa någon sorts legitimitet och förtroende. Man uppfattar det ju bara som ett bisarrt skådespel, säger han. Det blir ju inte bättre. Det blir värre helt enkelt. Säkerhetsrådet är en samling nickedockor och det är också ganska ohyggligt och plötsligt mycket likt Hitlers Tyskland. Vilket är den värsta förolämpningen man kan ge. Det framstår som en sorts desperation där man omger sig med folk som inte törs säga emot. Den rådande situationen får den sovjetiska invasionen av Tjeckoslovakien 1968 att framstå som en västanfläkt, tycker Christian Gerner.
Men han kommer till tals i den objektiva Svenska Dagbladet. Där man sparkade Bertil Torekull för att han, som herr Wallenberg uttryckte saken, inte riktigt förstod att uppfostra journalistkollektivet till förståelse för vem som betalade lönen eller vem som födde dem. Ja, det kan man ju säga är lite anmärkningsvärt. Ja, speciellt i alla fall. Men vi är där vi är i utvecklingen. Så. Han underkände vidare Putins påståenden om att Ukraina som stat skulle vara ett sentida påfund. Något som Lenin uppfann enligt samma logik. Det existerar inte heller Tjeckien. Ja, enligt en ny mening där. Enligt samma logik existerar inte heller Tjeckien, Finland eller Belarus. Vitryssland alltså, poängterar han. Ja, vänta nu här. Hur är det egentligen med den konstitutionella grunden för det här? Om vi tänker oss att Tjeckien, vad har de för telefoner? Finland. Ja, man Nokia gummistövlar, men man säger som så. Det var en svensk trädgård under lång tid. Ja. Så var det, va? Ja. Vitryssland. Ja, de har i alla fall blivit anklagade för att hålla på med spioneri åt Lukashenko. Så är det, va? Samma gäng. Så speciellt. Ja, de fanns ju visst i... Vad hette den? Vår man i Moskva hette det, va? Någonting på Erikssons konto, helt enkelt. Utan betydelse. Nej, så är det inte. Det har betydelse, alldeles säkert. Om man skulle vända på hela detta idiotiska resonemang, så är det Ukraina som är den äldsta ryska staten och Ryssland som är en senare produkt, säger den svenska historikern med hänvisning till de så kallade rusernas medeltida Kievrike som hade sin huvudstad i just Kiev. Men vänta nu, hur var det nu med de här ruserna alltså, och så, och Rurik och Roslagen och så vidare så där. Och det är alltså egentligen så att det här gamla svenskby alltså, så egentligen är Ukraina svenskt alltså. Eller hur fan menar karln här nu? Han har liksom arslet bak, antingen han vill eller inte, han vill inte erkänna det. Det där är ju mycket speciellt, får man ju säga alltså. Ja, det vet man inte hur de har tänkt sig. Eller också har de tänkt sig så här, det kanske ska bli uppenbart, det kanske ska bli klart, det kanske ska bli självklart. Det kanske handlar om optik, det kanske handlar om folkbildning, det handlar om opinionen. Har man opinionen med sig kan man göra som man vill. Har man den inte med sig kan man inte göra någonting utan att bli offer för den, möjligtvis då. Jaha, Rysslands ekonomi och ryska medborgare blir lidande av Vladimir Putins agerande, bedömer Christian Gärner. Ja, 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 men det betyder dock inte att skeendena rubbar den ryske presidentens starkt befästa maktposition. Men jag vill påstå att i det offentliga Ryssland nu finns avvikande röster som talar om stagnation. Ett ord som man använde under Brezhnev, Leonid Brezhnev, alltså sovjetledaren 64-82, om ett samhälle som står stilla. Ja, den här Gärner där, han kanske ska se sig om i Sverige och se om man ser någon stagnation, kanske en deflationsbaserad stagnation i realekonomin som kombineras med en finansiell tillgångsprisinflation som tillsammans skapar begreppet stagflation. Passande nog kommer det här i den här artikeln just nu. Det känns som det var upplagt för att, ja, er undertecknad i den här fåtöljen ska faktiskt ta upp det just på det här viset som jag just gör. Och vi tackar naturligtvis den här Gärner för hans benägna bistånd i den frågan. Tack så mycket då. Ja,
Det är ju lite udda. Historiskt har det inte funnits så stora motsättningar mellan ukrainare och ryssar i de här berörda områdena innan Putin ställde till det inom citationstecken. Och ja, det säger Christian Gärner. Men jag är inte säker på att den här korruptionen har varit så där jävla återhållsam i Ukraina. Jag kanske har fel, men jag tror att Willy Wonka där, Petro Poroshenko, han var väl inte, och företrädarna, han var väl ingen höjdare heller så vitt jag känner till. Nej. Och Julia Tymoshenko som var i faggorna där under morgonen, är ju verkar inte vara någon sån där stor moralisk resa. Kanske inte ändå. Jag tror inte det. Men någon kanske tror det, jag vet inte. Och vi glömmer ju inte högklackarna där i och sådana här jävla brödflätan runt skallen då. Ja, högklackarna i rullstolen alltså. Det är så jävla klockrent liksom. Ja. Ja, det är klassiskt för den här typen av härskare. Antingen ger man folket bröd eller så ger man dem skådespel och nationalism. Han har misslyckats med det förra och satsar på det senare. Jag vet inte om det här med bröd och skådespel också inkluderar det här med att kockarna är med i den där, så att säga, ekvationen. Att före, så att säga, ett större paradigmskifte, ja, men då är ju liksom idrott och kockar och allt och vulgariteter då, alltså sex, alltså överexponeringen av sexualiteten i samhället, alltså om vi tittar på innan Roms fall, om man tittar på Caligula och sådär, det är ju liksom ett jävla, ja, det är vad det är liksom. De högre värdena, alltså de själsliga värdena, de har en tendens när, så att säga, samhället blir dekadent, då har inte de, blir inte så mycket utrymme, därför människan är av naturen, så att säga, rätt så bekväm av sig. De vill inte sträva på det sättet. Eller rättare sagt, de har inte riktigt förståelse än för vikten av att man faktiskt motiverar sig själv med att utvecklas som individ och människa. Och det går inte att göra utan att ta med aspekten på omvärlden. Alltså som sagt, det är bara en fåtal människor som med några år kvar på livet då satsar på en stor båt på 83 meter eller sådär. När man har familjen i brott, ja, under internationella utredningar och åtal för människorättsbrott. Så det kräver en viss originalitet då, för att välja så rent moraliskt. Alltså. Men det är sådana som gör det också. Mm. Somliga straffar Gud genast. Så är det också. Och ja, det är ju lite speciellt får man säga. Och här hemma har vi ju då, samtidigt måste medierna hålla en bild av att faktiskt allting är som vanligt. Och ja, då måste man liksom hålla igång den här bröd- och skådespelshistorien. Alltså det måste vara kockprogram, det måste vara mello och det måste vara liksom sport då va. Och det här OS:et och det här med dopingen och hej och det verkar komma en dålig smak i munnen. Och i anledning av de här tiderna som är, så handlar det inte bara om vad som hamnar i munnen då, utan det hamnar i näsan också. Eller man säger, nej. Nu har det gått så långt då att i Expressen tar man upp då att en gubbe som har suttit i den här jävla skidsoffan då, eller den här studiosoffan då, under lång tid, alltså i 7 år då, i den här vinterstudion. Och nu avslöjas det alltså, och vad han gör för att lätta upp stämningen med SVT-kollegan André Pops alltså. Och då är då den här Björn Ferry då, han är ju liksom oftast väderspänd verkar det som. Så han släpper väder där inne då, som den värsta meteorologen helt enkelt. Och det är ju någon, ja, så att säga, någon form av signalvärde i att man tar upp det här på det sättet också i Expressen just nu. Alltså det har ju hyfsat begränsat värdeladdningsmässigt innehåll. Alltså det har ju det. Även om det kanske möjligtvis luktar jävligt illa. Men det kanske man inte kan säga eller ta som intäkt för att det ligger någon, så att säga, något allmängiltigt intresse för att det där. Hur kommer det sig egentligen? Kanske sportsändningarna som sådant liksom. Lättar upp stämningen. Jaha. Då skojas det till där alltså. Mm. (Skratt)
Det borde fler som ifrågasatte vikten av den här tv-licensen, känns det som. Det känns som att det verkar vara en riktigt dålig idé. Och om inte det blev tydligt förr så verkar det vara rätt tydligt nu då, faktiskt. Jaha, och Åsa-Nisse, han är naturligtvis i farten allt vad det går i tider som dessa. Alltså. Och nya turer kring de här jävsanklagelserna mot riksbankschefer, det här har vi tagit upp tidigare. Det här med att hålla på och handla med aktier i de här sammanhangen. Mm. Och de här aktierna som handlas också, företagsoptioner och såna här grejer. Och dessutom då har man tagit in någon jävla konsult för det här, va? BlackRock. Mm. Men där finns det en massa gubbar inblandade här. Mm. Finns en Thiel inblandad till det där, va? Fanns en svensk Thiel en gång i tiden också. Ernst Thiel. Mm. Han var Sveriges rikaste människa. I sekelskiftet 1800-1900. Ja, så att säga. Likviditetsmässigt i vart fall. Riktigt så var det kanske inte ur alla andra perspektiv. Det kan man ju kanske... Men den här var i alla fall kollega med någon ganska känd svensk industrialist och industrialistfamilj. Han hette Wallenberg. När Ernst Thiel dog, då hade han 2045 spänn. Give or take någon hundralapp, jag kommer inte med 2000 någonting och slutet på 45. Ja. Undrar om han hade något att berätta. Det finns en Thiel nu också. Det är han i BlackRock där alltså. Ja. Det fanns en låt faktiskt som kom här för knappt 2 veckor sedan. Time to go Thiel. Kan det här sitta ihop? Kan det vara planerat? Kan det vara koordinerat? Kan det vara planerat och koordinerat mellan länder som lider av den verksamhet som den här djupa staten bedriver. För den ser ju till de enskilda företagsintressen som dominerar det här. Mm. Den ser inte till befolkningens bästa på minsta vis. Inte whatsoever. Är inte det lite speciellt? Ja. Men samtidigt som det här spelas upp så är det inte läge att förklara då. Så kan man ju inte säga i USA till exempel. Vi kan säga så i Sverige, för vi är ju, som vi har uppfattat då, väldigt obetydliga ur ett internationellt perspektiv. Så vi kan säga det här mycket lättare. Medan alla andra länder då måste ju naturligtvis ha en, och vi har ju neutralast, vi har ju ingen så här direkt fiende eller motpart. Vi måste ju hela tiden byta, men det är ju svårt, va? Så det får ju för det mesta bli Ryssland och sådär. Ja. Men i USA till exempel då, man håller ju på då och förklarar att hela det här jävla skitsystemet är korrumperat i USA då. Inte som i Sverige, men på deras sätt alltså. Mm. Ja, och då måste man ju ha en motpart då som har försökt infiltrera och korrumpera det här. Och då går det ju inte liksom det går inte att säga Sverige direkt då, för då missar man ju Kina. Och missar man Kina, då har man strax Kina tillbaka, eller Kina tillbaka in i USA. Och det verkar vara en misslyckad metod helt enkelt. Det måste komma åt den i Kina. Och det måste börja med att man kommer åt den i USA för att Kina ska kunna komma åt sin då. Ja, och så vidare. Men så länge då, tills dess det här blir mer öppet, då måste man ju från amerikansk sida hävda att det är Kina som har infiltrerat och korrumperat och så vidare. Fast i själva verket är den djupa staten i Kina. Men det är alldeles för svår pedagogisk poäng för människor i allmänhet att konsumera. Den elefantuggan är far too big alltså. Det går inte, det är way over the top. Det går inte. Det är helt omöjligt. Så det är liksom, det finns ett pedagogiskt trauma i det här på det viset. Vi har ju inget svårt att se här i Sverige då, men att säga så här, men kolla vad konstigt. Ska vi enas om en pryl? Ja, det betyder den korkade då, eller den ignoranta, eller ja,
Stupid is so stupid us. Ja, han kan mena sig om det. Vadå? Jo, men vi kan säga så här. Energi, alltså kraftförsörjningen i ett land, alltså. Är det någonting viktigt eller oviktigt? Han är viktigt. Ja, just det, precis. Ja, och den som kontrollerar den, han har lite jävla mandat, alltså, som inte är politiska i alla fall. Men ändå finns de där någonstans, alltså. Men så passar inte dojerna, då får man gå barfota helt enkelt. Ja. Ja, så kan ni vara. Mm. Du, om vi säger så här då. Det här med telefoner och konton och betalningar och allt sånt där, alltså. Allting som har med telekommunikation. Är det viktigt det liksom på något vis i det moderna samhället, tycker du? Internet hänger ju på det där, alltså. Så. Ja, okej, det är viktigt. Aha. Ja, men om du nu säger så här då istället. Och om man har fingrarna på båda de där prylarna då. Är det någonting som är bra för alla? Jag menar, ja, men alltså, om det är i händerna på någon som främst tänker på sig själv, då tänker du ju inte främst på alla andra. Så förr eller senare kommer ju den här som tänker främst på sig själv och prioriterar sig själv. Kanske rent av från början, man vet ju aldrig. Ja, så kanske det kan vara. Ja. Men är det verkligen lämpligt då att man lägger den här typen av infrastrukturellt kontroll i händerna på sådana intressen? Är det bra det då? Nej, så. Mm. Men det är liksom inte mer komplicerat än så för människor att fatta liksom att det är ABB och det är Ericsson. Så. Och så finns det massa annat, men skit i det. Så, ja. Men hur gör man i USA då? Det går ju inte. Vad säger du? Har de kontroll överallt? Är det inte vi som har kontroll på det där? Det går inte. Här är det ju inget svårt att få folk att fatta att det är så. Ur det perspektivet, alltså ur det pedagogiska perspektivet, vi har det enklare, det jag sagt hela tiden, att vi har en lättare situation ur en rad perspektiv. Å andra sidan så har vi ju helt enorma vanföreställningar när det gäller det här med pengar och pengars värde. Det är ju det. Alltså det är ju, folk kommer ju ligga och gråta sig blå när deras pengar försvinner. Det är ju bara så. Det är det viktigaste i deras liv. Det är liksom hållpunkten. Och kanske vi skulle ha liksom någon form av låtsassystem då de kan få ha sina ettor och nollor eller monopolpengar eller vad fan som helst liksom. Så kan de ju sitta och titta på dem och bli glada då. För det är också konstigt så här, vad spelar de här pengarna för roll då, alla de här pengarna då? Mm, och så har du inga andra människor på jorden. Är de lika roliga fortfarande? Nej, det är de ju inte. Nej. Så vad är det som du föredrar? Föredrar du människor eller pengar då? Man kan ju enkelt säga så här, det är betydligt lättare att bli glad med människor, bara människor, än bli glad med bara pengar. Det är helt säkert. Men nej, det är för svårt ändå. Alltså så, vi är skeva på ett annat sätt alltså. Vi har inte liksom, ja, lite annan grej. Alltså vi har av en anledning då jordens mest privatskuldsatta befolkning. Och det är för att det har varit möjligt att göra så. Alltså det å sin sida innebär ju implicit att vi har ett visst mindset helt enkelt. Och det är kanske inte smickrande ur alla möjliga perspektiv på planeten. Kan man ju säga då. Ja, och hur som helst då så Åsa Nisse, han är ju väldigt bra på det han har gjort då, eller har varit väldigt bra i alla fall, inte längre, men man kan inte ha en oberoende utredning, det går inte, det tillåter inte Riksbankslagen, säger Susanne Eberstein då, socialdemokrat och ordförande i Riksbanksfullmäktige. Och alla borde veta att Åsa Nisse har som enda uppgift att trolla med orden och förvilla, alltså. Att i ekonomiska sammanhang vara den kombination av schaman, väderleksgubbe och estradör som han säger själv att han är då, och med anledning av de här väderspänningarna då, som Björn Ferry säger sig ha då, så kan man väl tänka sig att det tog det ju lukta lite om Nisse också då, för när den enda gången som en politiker talar sanning, det är när läpparna är ihopknipta och det börjar lukta kväve i rummet.
Systemet bygger på förtroende och ingenting annat. Vad skulle hända om fler genomskådar bedrägeriet? Om man nu har ljugit om pengarna så kanske det lämnar utrymme för att ljuga om någonting annat. Alltså man, det börjar ju oftast med en liten moralisk förseelse som växer. Det börjar ju väldigt sällan med, ja, ska vi säga, ett massmord eller ett par grova bankrån eller... Det börjar ju någon annanstans alltså. Någon annanstans i tiden också alltså. Mm. Det går ju inte annars. Och det är ju lite udda helt enkelt. Och Justin Trudeau, han, jag får väl ändå sägas vara sinnebilden för den tillståndet, eller för tillståndet i den djupa staten just nu. Och vi undrar väl lite försynt om det här med Ukraina. Har Five Eyes då lämnat Ukraina helt? Eller är de kvar? Eller hur fan var det med den amerikanska ambassaden egentligen? De här ambassaderna brukar vara en liten indikator på hur det ser ut i underrättelsetjänstsammanhang. Vilka är det som har lämnat egentligen? Har det någonting med Five Eyes att göra? Vad hände? Var den här amerikanska ambassaden, var det någon form av sambandscentral? För jag tror väl inte att Ericsson var väl inte så jävla dumma i huvudet. Som satte det på svenska ambassaden ändå. Nej, det tror jag inte. Och då, det skulle ju bli jävligt stökigt för amerikanerna också om det här uppdagades då. Amerikanerna kan ju hålla emot på ett helt annat sätt eftersom då den allmänna opinionen globalt sett är vad den är i de här sammanhangen. Och då skulle det, annars skulle det bli jävligt konstigt att komma det så att Sverige har det där. Någon kanske rent då skulle fråga, ja men varför är Sverige skyddsambassad för USA i Nordkorea? När Nordkorea är ett globalt hot och så vidare. Ja, men det kanske säger någonting om det här med Riksbanken. Det kommer någonstans ifrån. Någonstans fanns den första banken. Sen kan man ju säga att när man satte dit då Johan Palmstruck, eller om man åkte vilket som alltså, så tycks den här företeelsen ha rört sig bort mer åt anglosaxiskt håll. Och Riksenständers bank där, den verkade börja gå under jorden alltså som en ubåt på något vis alltså. Och mer ta formen av den här byråkratin som infördes i Europa under stormaktstiden och de här bankerna som spreds, det tycks ha varit liksom en redan då någon form av idé om att det gällde att verka utan att synas. Kanske det kom ända sedan den tid då det fanns rurikar och så här. Kan det ha varit så jävla dumt alltså? Ja, det kan det ju inte vara, för det hade ju den där professorn i historia, han hade ju sagt någonting då. Det skulle han ju. Och framförallt så är det ju så här. Hur skulle en sketen president för Ryssland kunna ha någonting? Nu har han visserligen varit inom underrättelsetjänstkollektivet och kan helt garanterat uttryckas ha en betydligt större insyn i en djävulsk massa dokumentation som den värde professor emeritusen ifrån Lund inte har en aning om ens existerar. Och vi får väl nästan lite elakt hoppas på att vore det inte trevligt med lite dokumentation från Sankt Petersburgs, ja, bibliotek, sådär, det stora där. Skulle inte det kunna vara lite trevligt? Lite originaldokument. Vore det lite kul? Mm. Och kanske. Så har han tagit stöd i den typen av dokumentation när han sitter och uttrycker sig. Alltså man kan ju inte veta att han har det alltså, så det säger jag inte. Man, att det finns dokumentation, där kan man däremot i underräknans fall så kan man säga att det, man vet att det är så. Jag vet att det är så. Det vet jag. Jag känner dem som är, ja, vad ska vi säga, är från samma judoklubb faktiskt som den där ryske presidenten och så också. Och som är akademiker från Sankt Petersburg också. Till och med det. Ja, så. Faktiskt. Ja, den här Trudelutten då. Han faktiskt kallade in polis då i lördags. Alltså för, och till häst också för säkerhets skull. För att stoppa fredliga protester i centrala Ottawa. Och Trudeau, han var väldigt upprörd då i lördags, för demonstranterna höll inte med honom och hans
ja, vad ska vi säga, löjliga covid-policy. Minst en mormor med rullator eller så blev nedtrampad eller trampad av hästarna där. Och det har vi ju lite modigt gjort och det har vi sett lite klipp på YouTube och sådär. Och det är ju lite speciellt alltså. Mm. Just då han låste också bankkonto för arbetarklassens kanadensare som donerar så lite som $40 till frihetsdemonstranterna där. Och då kan man ju tycka då liksom att det var jävligt konstigt gjort alltså. Kan man göra det? Och dessutom var det ju då på något vis centralbanken som gjorde det också. Men vänta här nu. Skulle Åsa-Nisse kunna bestämma och säga så här att nej, men nu stänger ni kontorna för de där lirarna. De där får inte ha några konton. Hur går det där till egentligen? Är inte de här bankerna privata då eller? Eller hur fan funkar det? Vem är det som bestämmer då? Eller är det så verkligen så jävla dumt att det är bankerna som bestämmer? Att pengar styr den ekonomi som kontrollerar. Nej, så kan det inte vara. Och ja, just det är ju en sån här kronkoloni också där. Det är konstigt att de värsta jävla kontroverserna och stökigheterna dyker upp i Australien och på Nya Zeeland och i Kanada. Märkligt. Ja, ja, som sagt, det har vi nämnt förr. Ja, och ja, Justin Trudeau sa på tisdagen till kanadensare att han kommer stå emot auktoritarismen då. Ja, och det är väl då Vladimir Putin antar jag då, han menar alltså. Och ja, och detta var efter att han blockerat borgen för en protestledare. Ja, det kan man ju säga så här. Och sen tillkännagav han alltså sanktioner mot Ryssland. Ja, men det är väl ungefär där vi står nu. Alltså missar man motsägelsen i det här, den stora frihetskämpen då, som låser bankkontorna och de här. Ja. Mm. Och rider ner gamla mormor med rullator. Jaha. Som sagt, det är optik. Det är optik värd namnet helt enkelt. Och man undrar ju lite försynt om ska det behövas mycket mer sånt här innan det kommer inte gå bort alltså. De som tror till äventyrs nu att det här kommer gå över och allt kommer bli som vanligt, de får nog fan. Ja, men de kommer få lida mer, så är det ju bara. Det är inget att snacka om. Ja, så kommer vi då in på de här lite andra frågorna här nu. Vi var inne på det lite med den här historieprofessorn tidigare. Och ja, får se här nu. Världens dyraste drivmedel. Ja, det är dieseln alltså i Sverige då. Så det är Putins fel. Och stagflationen, det är Putins fel. Och gaspriserna går upp. Och det är också Putins fel. Och ja, samtliga problem som påverkar oss då och vi får uppleva kommer framöver då. Ja, det kommer att ligga Putin till last. Det är hans fel. Allting är hans fel. Helt enkelt. Och det är naturligtvis ett sätt att se på saken. Och i SVT Näringsliv så påstår man att börserna påverkas av rädslan för stagflation alltså. Och Ukraina-krisen kan lida till stigande inflation och fallande BNP, varnar tunga ekonomer. Och tendenser i stagflation, lyxaktier som indikator. Ja, det där är ju lite udda alltså. Och den här stagflationen, det är ju faktiskt så att realekonomin stagnerar på grund av deflation. Och den finansiella delen av ekonomin får ett inflöde av pengar alltså. Det är ju lite så. Stagflation som princip inträffar alltså rent automatiskt efter skuldmättnad. Och om inte annat kan man ju säga så här att när man börjar snacka så här, då erkänner man alltså skuld. Men det här har pågått hela tiden naturligtvis, som man har försökt hålla bort det. Men det här är ju så att säga det öppna erkännandet för skuldmättnadens existens. Det är ju så. Nu har vi skenande finansiella tillgångspriser i de här sammanhangen. Eller då
låtsaspriser då. Mm. Fiktiva priser utan realvärden, helt enkelt. Och det kan man ju tycka är intressant, att det kommer ju nu samtidigt som det hårdnar som det gör internationellt i Ukraina till exempel. Och vi har ju sagt då vid något enstaka tillfälle en gång eller så, ja, att det kommer hända genom Ukraina på något vis, alltså Sverige. Jag tror att vi har, men så vi hade ju för sig tre stycken sådana där, ja, det moraliska resor, alltså stjärnor i de här sammanhangen som var inblandade i det här. Mm. Ja. Det är ju lite som det är alltså. Alltså, och när man då säger att inflation på lyxvaror till exempel, då är ju, man kan säga så här, lyxvaror är ju någonting som per definition inte har lika mycket realvärde som pris då, skulle vi kunna säga. Och om Gucci-väskor och sånt här då liksom, ja, nej, det är ju som det är liksom, faktiskt. Det blir en realvärdeanpassning av det här på sikt, som vi har sagt hela tiden. Ja, och nu är det alltså verkligen lite mer tillspetsat kan vi då säga. Vi undrar ju då, violblygt, om alla verkligen kommer att skita i den gemensamma nämnaren i de här sammanhangen. Och det handlar om att Donald Trump, han faktiskt, ja, han hyllar Vladimir Putin helt plötsligt. Det är ju konstigt. Och ja, han säger att det är genialt helt enkelt det här. Och det här med att erkänna då Donetsk och Lugansk som egna länder alltså. Och sen erbjuda sig då att bevara freden där. Och Donald Trump då, han beskrev Rysslands president Vladimir Putins drag att erkänna suveräniteten för Folkrepubliken Donetsk och Folkrepubliken Lugansk som genialt. Trump gjorde sitt uttalande när han medverkade i The Clay Travis and Buck Sexton Show. Ja, på frågan om Rysslands erkännande av de två utbrytarstaterna fick Trump inget annat än beröm för, hade Trump inget annat beröm för Putin. Jag gick in igår och det var en tv-skärm, noterade Trump och tillade, och jag sa, det där, det är ett geni. Och det blir lite lustigt det här nu faktiskt, för den tidigare presidenten fortsatte så här, Putin förklarar en stor del av ja, en av Ukraina då som oberoende då liksom, och det är fantastiskt smart gjort alltså. Och han tillade, så Putin säger nu, det är oberoende en stor del av Ukraina, och jag ställer bara frågan, hur smart är det här egentligen? Och han ska gå in och vara fredsbevarande, den starkaste fredsstyrkan dessutom. Ja, det är den starkaste fredsstyrkan jag någonsin sett. Det finns flera arméstridsvagnar än man någonsin sett. Det kommer att hålla freden, okej, det kan man vara säker på. Nej, men tänk på det här alltså. Det här är en kille som är väldigt kunnig. Och sen kommer det. Jag känner honom mycket väl. Väldigt, väldigt bra. Det kanske man ska ta fasta på. Men det är inte planerat någonting här inte. Utan det är bara tillfälligheter alltihopa. Och det finns ingen koordination. Det här är ingen långsiktig planering som vi ser utspelas framför oss nu. Det är bara rita, gissa, spring av en megalomanisk ja, kosack då, eller vad han kanske är enligt medierna, och en lallande docusåpa miljardär som har blivit rik på pappas pengar. Det är vad det här handlar om. Faktiskt. Och ja, jag är inte säker på att det här kommer gå så jävla bra faktiskt för de som håller på det här viset på sikt. Det tror jag faktiskt inte. Senare i intervjun uttrycker Trump sin övertygelse om att han, om han fortfarande var president, skulle situationen i Ukraina vara annorlunda på grund av att hans personliga relation till Putin och den senares starka hållning. Det kan man ju säga är sant alltså. Men i det ligger alltså det här att man måste rota ut alltså
den djupa staten. Och det går inte med mindre än att man gör samfällt internationellt, eftersom det är en global företeelse. Det går inte att ta bort ett ställe bara. De andra ställena är alldeles för starka. Är man beroende av Kina för handel och såna här grejer? Jag menar, då har man det redan inom sig innan man ens har fattat att det är på gång ens. De erkänner ju inte, eller går ju inte ut med något jävla pressmeddelande att nu tänkte vi ägna oss lite infiltration här av er. Och sen tänkte vi korrumpera era instanser för upprätthållandet av samhället. Det händer inte alltså. Det är mycket ovanligt. Mycket, mycket, mycket ovanligt det här med att det går att bevisa uppsåt på det viset. Ja, det är ju lite udda alltså. Jaha, och ja, det här skulle aldrig ha hänt alltså. Ja, om vi var där. Ja, men ja, hur kommer det sig att det här inte hände under Trump? Ja, det kan man ju fråga sig. Och hans administration. Jag kände Putin mycket väl, säger Trump då. Vi kom bra överens med honom. Och han gillar mig och jag gillar honom. Jag menar, du vet, han är en tuff lirare alltså. Och ja, fick mycket av den stora charmen och mycket stolthet. Men ja, han älskar sitt land helt enkelt. Det är så det är. Han älskar sitt land, ja. Det kan man ju säga är en bra förutsättning för att hålla på med det här. En oligark eller en ja, sån här globalt verkande företagare har en stor kärlek för ett land. En globalist. Man hör nästan att det är inte riktigt så, va? PM Nilsson uttryckte det bäst. En slags blygsam patriotism gällande Investor och familjen Wallenberg. Ja, det kan man ju säga om man vill. Ja, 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 ja. Men i alla fall, det är ju lite speciellt alltså. Han agerar lite annorlunda nu tror jag här alltså. Och det är någonting som renderade ett svar från Vita huset och Jens Psaki då. Alltså hon som sa att de skulle vara glada, befolkningen i USA skulle vara glada över priserna på energi, alltså utvecklingen. Det låter ju ganska bra faktiskt. Och så hon säger så här då, det finns lite annan taktik, lite annorlunda tillvägagångssätt, och det är förmodligen därför president Biden och hans föregångare eller inte, hans företagångare inte kunde ja, samla världen alltså. Biden kan och Trump kunde inte samla världen som Joe Biden kan göra nu. Och det har han ju faktiskt en poäng i alltså. Det är ju helt rätt alltså, eller hon. Hon har ju faktiskt en stark poäng i det här att Donald Trump kunde ju inte ena världen på det sätt som Joe Biden kan. Det är helt sant alltså. Därför att när ja, så att säga, Donald Trump kom, då var ju han ensam på banan så att säga. Och sen drog han med sig en massa folk som tycker han var bra. Och sen lät man då Biden fuska och vinna det här. Eller vinna det. Som sagt, under militärt överenseende då. Ja, fick han bli resident då. Och sen gör ju Joe Biden en insats som inte hade varit möjligt för någon annan än just Joe Biden att göra i det läget. Han enar ju hela världen bakom Donald Trump. Det är ju snart ingen som tycker om Joe Biden. Alls. Inte ens Jens Psaki så småningom. Det är ju bara så liksom. Och det är inte så lätt helt enkelt. Man måste ju göra rätt mycket dåliga saker. Man måste synas rätt mycket och så vidare. För att kunna ställa till det här. Så det ska bli som det ska bli helt enkelt. Och det måste man ju säga, det här är ju föredömligt spelat. Givet att det är inte bara hypotetiskt alltså då. Utan att det verkligen finns en planering och det finns någonting som heter den djupa staten. Allt det här resonerandet som vi för hit och dit, det står ju och faller med det. Det är ju naturligtvis så. Utan det är, och svenska politiker vill egentligen det allmännas bästa och så vidare och så vidare. Så här. Det, ja, då gills ju inte det här vi säger om det skulle vara så. Men ändå alltså, det känns lite som att det är mer lämpligt att framhärda i det man alltid har påstått just nu än vad det varit tidigare då, om vi säger som så då. Och ja, Psaki så att säga
säger en massa saker. Hon sa vid ett pressmöte att då, som en fråga om policy, försöker vi att inte ta råd från någon som hyllar president Putin och hans militära strategi, vilket jag tror är vad som händer där och gällande då Donald Trump. Och ja, hon förespråkar också USAs president Joe Bidens taktik gällande angående situationen och ja, över förslag som Trump ger. Och, så det finns alltså en lite annan taktik, lite annat tillvägagångssätt. Alltså, det är förmodligen därför de inte riktigt har samlat världen. Och jag vet inte liksom om det här är... Det är ju rätt tydligt nu kan man säga. Och det handlar ju lite grann om att man bestämmer sig. Antingen finns det ju någon form av institutionaliserad korruption. Till exempel svenska domstolar och de här grejerna. Men också gör det ju inte det. Eller det är bara lite små korruption hit och dit. Och det är helt okej alltså att man breder ut sig på det vis som har varit och så vidare. Man får vara lite pinsamt svensk om man ska tro på det här längre nu. Det är faktiskt så. Ja. I tisdagsintervjun sågs också Trump prata om Bidens presidentskap, invandring och covid-19, ekonomin, inflationen. Och han antydde igen då, utan att tala om öppet om en möjlig kandidatur till Vita huset 2024. Trumps kommentar kom när Biden tillkännagav USAs första delen av sanktioner mot Ryssland på grund av det särkännande av Donetsk och Lugansk då, och liknande sanktionsinsatser har sedan dess följts av Storbritannien, Australien, Japan och Kanada. I vart fall tre av de här, förutom Japan då, som är en lydstat till då, ja, Serafimerorden-utdelarna då, i vanlig ordning då. Ja, de är ju alltså Five Eyes-trogna alltså, de här, och Red Bee-trogna och så vidare och så vidare och så vidare. Så det är ju vad det är och inte så mycket annat. Det är ju fantastiskt när vi får se att Donald Trump kallar då Vladimir Putin för geni alltså. Det här är genialt. Ja, det är ju som det är liksom. Ja. I Sverige vet vi ju att Vladimir Putin har onda ögon då till exempel, och det är ju ett starkt incitament till att man ska tycka illa om honom därför, så vilket man i så fall kanske egentligen då, ja, och möjligen även numera borde betrakta orsaken till ur ett lite mindre svenskt hållet perspektiv. Och möjligen är det ju så att den historia vi har fått till livs av den här professorn emeritus som faktiskt påverkar utbildningsväsendet och nu uppenbarligen är ganska upprörd då. Och av personliga skäl får man väl anta då att han lägger sig i det här också. Han tycker ju någonting. Och det verkar ju på något vis som att hans livsgärning kan möjligen vara lite ifrågasatt i det här. Skulle kunna vara så. Skulle den här Tricky Dick också, Harrison, ja, skulle han kunna vara en grej i det här också, tror jag. Han har haft någon roll framträdande. Ja, hur många historieprofessorer kan man räkna upp egentligen i allmänheten sådär? Hur många har varit med på spåret? Varför är det så? Varför är han i tidningarna uttalar sig om allting som man vore sakkunnig? Jag vet inte vad. Har han sett fler hemligstämplade dokument än vad den ryska presidenten har? Inte han heller? Nej. Men då så. Jaha, vad konstigt. En sån här lirare som har den bakgrunden, Mike Pompeo, han kan ju i alla fall inte ha sett några hemliga dokument som chef för CIA. Det är ju inte möjligt ens alltså. Eller? Nej. Ja. Men historieprofessorer i allmänhet då? De får titta på hemliga dokument. En tycks ha fått titta på en hel hemliga dokument. Det är Wilma Grell av någon anledning. Ja, men han håller väl mest på med sådana undanflyktsböcker, va? Skademinimeringshistorik skulle man kunna säga. Jag vet att vi har tagit upp det mycket, det här med... Ja, att han skriver bort sig så där. Ja, det är ju konstigt, men jag vet inte. Det kan vara så att det är bara tillfälligheter. Hur som helst då så tycker Tucker Carlson också numera, och det är en populär figur på Fox News då, alltså, som ofta ifrågasätter Washingtons logik för att konfrontera Ryssland, och han har fördubblat insatsen alltså, ja, den här
varför ska jag bry mig positionen angående Ukraina? USAs president Joe Bidens försök att straffa sin ryska motsvarighet Vladimir Putin och hans regering för deras senaste drag mot det östeuropeiska landet kommer att kosta amerikanska skattebetalare då en massa pengar, som måste fundera på om de vill betala de här pengarna eller inte egentligen, sa han igår kväll då på tisdagskvällen alltså. Det finns inga faktiska skäl för amerikaner att hata Putin, även om vänstermedierna då, eller då ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna eller djupa statenmedierna säger till dem att allt mindre än att hata Putin är förräderi då i princip. Och det är lite grann här också i Sverige. Lustigt nog. Man faktiskt undrar hur det där kanske egentligen hänger ihop. Det var jävligt sarkastiskt. Dåligt sarkasm var också. Sa då Karlsson och släppte lös en retorisk självreflektionsfrågesport. Sa det Karlsson. Ja, det låter som när jag håller igång i skogen med Lasse Berghagen nästan. Alltså. Ja, varför hatar jag Putin så mycket? Har Putin någon som kallar mig rasist? Har han hotat och få mig sparkad för jag inte håller med honom? Har han skickat alla medelklassjobb i min stad till Ryssland? Eller svaret på var en av de här frågorna som Tucker Carlson ställde är alltså nej. Det har han inte gjort alltså. Nej. Det man kan säga i dagens läge, det är ju det att det är ju klart att när man inför de här sanktionerna då och inför då ett moment av att Ryssland stängs ut från finansmarknaderna, så innebär ju det med viss automatik att inte Ryssland kan sälja kolväten, alltså eller, ja, gas och olja då. Eftersom de inte handlar i dollarvaluta längre. Men de sanktionerna är ju liksom inte Vladimir Putins fel i den meningen. Han har en annan uppfattning om grunden till den här situationen i Ukraina. De sanktionerna är ju faktiskt Joe Biden som har infört i det fallet, och i andra fall då de länder som väljer att göra av deras folkvalda. Så det, hur de än gör nu, så blir då så att säga, det blir bara snävare och snävare det här stacklet. Det blir ju faktiskt inte alls bra alltså. Och ja, det är ju lite speciellt alltså. Och Biden meddelade då att USA kommer att införa nya sanktioner mot Ryssland för det här erkännandet på måndagen av två utbrytarrepublikerna och som självständiga nationer. Att försvara frihet kommer ha kostnader hemma, varnade presidenten alltså. Ja, Carlson hävdade att Bidens beslut, det var precis som i Irak alltså, menade där då Joe Biden då, antar det alltså. Ja, Carlson hävdade att Bidens beslutsamhet att konfrontera Ryssland om Ukraina är motiverad av personlig korruption och familjekorruption snarare än värderingsbaserade och geostrategiska överväganden. Och det är ju, som vi var inne på tidigare då, naturligtvis någonting som faktiskt är som det är. Och vi kan väl konstatera i alla fall lite lakoniskt då att när de amerikanska medierna börjar låta som vi gör i de här sammanhangen och hålla sig med samma terminologi och så vidare, då får vi nästan ana att det ligger i farans riktning att vi faktiskt blir lite sansbada i någon enstaka fråga helt enkelt. Det är ju så. Och kanske inte bara lite på marginalen alltså. Det kan ju vara så alltså. Och är det så blir det ju en, så att säga, implicit en följd av andra postulat från vår sida som kommer att hänga på i strömmen så att säga. Och där är vi nu helt enkelt. Där är vi nu. Jaha, i... Ja, vad ska man säga så här då, att landet, alltså Ukraina, är inte en demokrati, säger Tucker Carlson. Alltså trots vad de i Washington Consensus, alltså djupa staten eller så, hävdar. Alltså sen den här presidenten satte ledaren för det största oppositionspartiet i husarrest och stängde ner oppositionsmedia. Ja, det är ju klart att det är ju så. Och där måste man använda så att säga Ukraina som en scen eller någonstans
någonstans där man utvecklar spelmoment i det här. Och att man från amerikansk sida och Donald Trumps sida då, och den amerikanska militärens sida väljer då att göra på det här viset, det är för att få så stor global exponering som möjligt. Och den här globala exponeringen, det är ju någonting som gäller för hela världen, alltså det är därför den är global, alltså därför att den djupa staten är global, därför att det handlar om att röka ut och ja, om inte att göra den djupa staten globalt. Och redan där kan man ju liksom ana vad jag är ute och far efter nu. Det handlar om att det här kommer hamna in i Sverige från Ukraina. Vi har en global företeelse. Vi har en situation geografiskt på ett ställe. Det finns en jävla massa korruption. Det finns en jävla massa beröringspunkter och så vidare i det här. Det är självklart. Det är uppenbart. Det är klar optik alltså. Mm. Det skulle bli så. Och det kommer att bli så. Så är det. Och i sin tur då så har det att göra med, även med valet i USA. Som en del i det här. Ja. Och i amerikanska termer skulle du kalla Ukraina en tyranni, sa Carlson. Men Joe Biden gillar Ukraina, så ja, Putin är dålig och krig är bra. Kostnaden för Rysslands sanktioner, påpekade TV-världen, då kommer att betalas av amerikaner som kommer att se då gaspriserna stiga, vilket, eller bensinpriserna stiga, vilket då Biden erkänner själv och Jens Aki också. Alltså. Och allt du kan få ut av det här i gengäld är att känna sig bra, alltså amerikanerna, för att ha vunnit en moralisk seger över den jävla gamla Vladimir Putin. Liksom. Och, det gäller faktiskt samma sak för Sverige. Ja. Sen kan Carl Bildt och historieprofessorerna bete sig, eller professorerna i historia bete sig bäst fan de vill, helt enkelt. Det hamnar på samma ställe där katterna skiter, helt enkelt. Och det kanske säger mer om de här människorna än vad det säger om någonting annat när de beter sig på det här viset. Och det går ut på att exponera det. Det går ut på att göra det tydligt. Det gäller att skapa optik, helt enkelt. Ja, och som sagt, Biden, han är var han är någonstans nu. Och den situation som de befinner sig i, den är ju inte så jävla rolig, alltså. Det kan man inte påstå, alltså. Det kan man inte påstå. Och som sagt, att Joe Biden tar bort finansieringsmöjligheterna för Ryssland innebär ju någonstans då att då blir det svårare att köpa rysk olja och gas i det här. Och skulle, mot förmodan nu alltså, mot all förmodan, Ryssland ha någon allierad. Alltså bara sådär, lite av lite dignitet, som till exempel någon som inte alls är bekant med honom överhuvudtaget, alltså med Vladimir Putin, alltså typ Mohammed bin Salman, han känner inte Vladimir Putin. Om han skulle kliva med i det här på det viset, alltså, då skulle det kunna bli riktigt dramatiskt för västvärlden. Och jag hatar att behöva säga det igen, alltså, men vadå 1000 spänn litern? You ain't seen nothing yet. Det ligger inom det möjligas ram. Folk ska betala priset för sin egen motvilja till förståelse. Det är inte så jävla svårt att fatta. Det handlar om folkbildning. Det handlar om att individen ska ut. Det är ingen av de här människorna som är inblandade i det här folkbildningsprojektet på geopolitisk strategisk nivå som tror någonting som helst annat. Här i Sverige har vi inte så många inblandade, kan man säga lite försiktigt kanske. Ja, lite snällt sagt. Ja, vi kan ta en lite kul grej här då. Betalningsföretag får inte registrera sitt varumärke i Sverige, alltså, och det är Dagens Juridik som kommer här, och det handlar om riksregalierna och corona, alltså kronan. Det handlar om
ett betaltjänstföretag som inte får använda då den här konungsliga kronan då. Det heter då Corona Pay då med K i början, och de har en logga som är förvillande lik den kungliga bygelkronan i ett patent- och registreringsverket. Patent- och marknadsdomstolen håller med. Alltså det är viktigt att skydda de här grejerna alltså. Och ja, det där är ju lite konstigt alltså. Det är lite, ja, registrering av figurmärket Corona Pay för olika finansiella tjänster då. Men man avslog då alltså den här ansökan med hänvisning till att kronan som ingår i märket är förväxlingsbar med den kungliga bygelkronan som är skyddad enligt lag alltså. Och man kan få tillstånd faktiskt från att slippa, eller man får använda den där då, till exempel om man är kunglig hovleverantör och såna här grejer. Så finns det någon idrottsförening tror jag som har, får använda den där också, men det går nog ända bak, det går tillbaka till 1891 tror jag. Men det handlar om att prinsessorna skulle få åka skridskor på Strömmen tror jag det var. Något sånt där va? Mm. Så det är den idrottsföreningen får använda den där också. Sådär. Och det är ju lite... Ja, sådär. Mm. Och ja, det är ju liksom... Det är ju någon officiell karaktär på det där alltså. Och det, ja, man får någon form av att det är missuppfattning om att den har direkt koppling till svenska staten eller något sånt där. Och det är en annan fräck grej det här alltså. Det så får man inte göra alltså. Alltså det är lite grann föregiven av falsk tjänsteställning någonstans i det här. Och jag vet inte om man ska vara grisig nu alltså, men jag tror det fanns en kunglig kommission en gång. Ja, det är ju historiens vingslag naturligtvis. Vilka var det som ingick i den då? Vad pysslade den med, kungliga kommissionen där? Men den var i Frankrike va? De åkte ner dit från Sverige. De hjälpte till med någon utredning där på något vis. Tror jag. Jag tror Hugo Stenbeck var då någon form av juridiskt ombud för någon. Marcus Laurentius. Wallenberg eller nej? Jo. Men så var det va? Det gällde väl... Var det inte där på våren där 32? Efter den här 12 mars då, och 13 mars var det val där då i Tyskland där de där jävla rösterna försvann förresten då också. Ja, just det. Ja, just det. Och sen dök den där upp någon gång där sen. Dagarna efter det där va? Mm, det gick ju fort det där också. Mm. Det var en kunglig kommission. Nu gick inte de omkring med kronor och låtsas som de var kung. Det var inte det jag sa. Men det är ja, konstigt det här, hur det kommer igen i tiden på något vis. Jag vet inte. Och ja, det är väldigt, väldigt märkligt alltså. Och ja, verkar komma igen i tiden på något vis alltså. Och Riksarkivet är ju som sagt inblandat i det här alltså. Och ja, man får nästan intrycket av att någon har tänkt något här. Det är någon signal här i det här på något vis. Brittiska kungahus också kronor. Och det var ett jävla tjat om de här kronorna när jag tänker efter här. Var det inte någonting med den här Koinor, alltså den här diamanten som skulle sitta i en krona förresten. Som, var det inte någon som skulle ha den när det skulle koroneras alltså? Krönas alltså? Det är koronering alltså heter det på sånt ceremoniellt språk. Mm. Var inte hon där Camilla Parker Bowles som vänstrade med prins Charles medan han var gift med Diana va? Var det inte så? Jag tror det var så. Jag kan inte säga att det var så. Ja, ja, intressant alltså. Det här är ju liksom speciellt alltså. Ja. Ja, sammanfattningsvis kan i alla fall domstolen då det kan konstateras då att det sökta märket innehåller element som lätt kan förväxlas med en statlig beteckning som enligt lag inte får användas obehörigen då Corona Pay Europe Limited inte har tillåtelse att använda beteckningen föreligger det hinder mot att registrera märket. Mm. Ja, ja. Det där är ju lite speciellt. Kan man ju säga faktiskt. Och ja, konstigt helt enkelt.
Sverige är och var först med många saker, alltså det är ju bara så av någon anledning, och anledningen är att vi är kärnan i den djupa staten, om man ska vara lite snabb på bollen där. Och det är ju inte bara bra saker, alltså det är ju nästan faktiskt inga bra saker för någon utom som gynnas av de här sakerna, och det är ju allt färre då som blir allt rikare på allt fler människors bekostnad, och det kommer ju visa sig vara något dyrköpt erfarenhet för de stora delar som inte riktigt har fattat att det här har varit det samhälle som de har utgjort en del av, helt enkelt. Det kommer bli trist stämning, kort sagt alltså. Ja, och i ett lite annat perspektiv kan man ju säga så här, att det tar ju tagit en stund det här, faktiskt. Och man får väl säga så här, att det var för rätt så länge sedan, alltså, så var den här Aftonbladet-journalisten då, John Weman, i farten med lite olika projekt och så vidare. Och ett av de projekten var att intervjua mig, faktiskt. Häpnadsväckande nog då. Och ja, nu är väl det 10 decennium sedan ungefär då. Och då så skriver han om mig så här: uppfattningen om ett förestående sammanbrott har hos en del penningkritiker lett till inställningen att andra frågor är sekundära, och det kan man väl så här dags säga då, det här var 2013 alltså, och viss sanspoddhet skulle man väl lite ödmjukt, lite falskt ödmjukhet, det är charmerande alltså, men ibland kan man ju inte bara låta bli alltså, ja. Och ja, Carl Norberg ligger nära det synsättet alltså, och det kan man väl säga, jag har inte precis bytt fot då, som jag sa, det jag ligger snarare åt andra hållet alltså, och ja, man vinner ingenting på att säga vad jag sa, den dumma jävel, men det, ja, ibland i tider av svårmod och uppgivenhet så har det ju legat nära till hands att man faktiskt har tyckt att det borde kunna göras bättre det här från andra håll. Och att komma med vilseledande idéer om fördelningspolitiska åtgärder utan att primärt beakta det här, det är en moralisk och intellektuell ohederlighet av närmast bibliska proportioner, tyckte jag då 2013. Och Carl Norberg är för sin del, han menar då att varje ekonomiskt system med ränta skapar orimliga konsekvenser och påpekar att det även före skapandet av pengar ur luft då, alltså, leder till samhällskriser, och det här kunde bara lösas genom återkommande efterskänkningar av alla skulder, alltså jubelår då. Och ja, ränta är en icke-produktiv kostnad och fyller enbart en enskilt nyttoskapande omfördelningsfunktion på bekostnad av för samhället då, menade jag då 2013 i den här intervjun, det var en intervjuserie, och det är ju lite signifikativt nu alltså att det här kommer upp, det är ju faktiskt så. Och på den tiden så kan jag ju säga så här, att alla som gnäller över att det här tar tid och att det är jobbigt och ska det inte hända någonting snart, jag kan säga så här, det var inte så mycket lättare på den tiden. Det var det ju inte. Det var faktiskt inte det alls, skulle jag vilja påstå. Och den här artikeln heter då, den finns på stockholmsfria.se, alltså den finns på min Facebook-sida också, lån som betalar lån som betalar lån, då heter då den här artikeln just. Och ja, vi kan väl säga så här då, vänta lite här nu, och vad händer om Ryssland bara accepterar betalning i rubel, och om det inte har kommit över en som annat. Alltså, hur går det då med svensk gas och oljeimport? Alltså, det är ju jävligt speciellt. Alltså. Det är ju det. Och när Biden då gör som han gör. Alltså, kommer svensken att tycka att det är skitbra när energipriserna skenar nu? Det är inte så att de har mycket val. Alltså. Och det är inte så att det väller in en massa pengar i realekonomin som börjar trängas om energipriser och annat alltså. Det är helt säkert. Och därför höjer de priserna då. Nej, men så, och för de vill, nej, men så är det inte, så ni. Nej, så är det inte. Ja, det är lite älges faktiskt. Och jaha, USA är vår största och viktigaste marknad, och jag skulle vilja att
att USA leder utvecklingen inom 5G, men det krävs ett par saker som börjar en gång in till Trump 2020. Och jag vet inte, som sagt, det är lite som det är nu här, faktiskt. Och hur fan blir det då egentligen då med den här exportkreditnämnden? Var det inte något med den också alltså? Ja, jag vet inte. Det är Putins fel i alla fall. Och bensinbolagen höjer drivmedelspriserna idag just också till nya rekordnivåer. Dieseln höjs på onsdagen med 20 öre liten till 21,97. Bensinen blir 10 öre dyrare och kostar efter höjningen 19,54 enligt de rekommenderade priserna på bemannade stationer. Och som sagt, det måste ju, om det är inflation i det här alltså. För då, annars är det ju någonting annat som skapar prishöjningen. Då är det ju en prishöjning är ju inte inflation då alltså. Utan då är ju prishöjning någonting annat. Det här är konstigt. Det är svårt som fan alltså. Det är två hela ord alltså. Som antingen betyder samma, är samma sak eller inte är samma sak. Det är extremt komplicerat att förstå. Extremt verkligen alltså. Det är partikelfysiksnivå på den här förståelseproblematiken alltså. Ja, det kan man ju tycka kanske ibland. Och som sagt, miljön är vad den är och ja, det gäller även intellektuellt skulle man kunna vara lite fräck och säga då. Israel skjuter missiler mot gränspositionen in i Syrien. Det här är bra faktiskt. Och vad gör de här egentligen? Det gjorde Donald Trump också. Han sköt ju massa grejer i Syrien. Och han sköt något bestämt antal missiler var det också, va? Var det inte så? Tomahawk-missiler? De var ganska dyra också. Var det inte så? Mm. Det var ju så förärligt underrättelsetjänstunderlaget, va? Det visade lite fel. Det var ju ingen på plats. Sådär. Inte vad som är känt i alla fall. Att det kan ju vara andra på plats, det vet ju inte vi. Och det har de ju inte talat om innan eller efter heller. Och det kanske är meningen, nu vet man ju inte. Och det verkar konstigt det här, för Israel har avfyrat flera missiler mot Syriens gränsprovins Quneitra då. Och orsakat materiell skada, inga personskador alltså. Konstigt där också. Jag trodde de här eldledningssystemen var mer sofistikerade än så alltså. Kanske de inte var. Nej. Jag vet inte. Hur var det där då? Vad sa Netanyahu där? I Israel så har alltid den djupa staten bestämt. Ja, precis så var det. Kanske det är så. Man vet ju inte. Och vem vet vad man sköt på där egentligen? Vad skulle det kunna vara? Man har nog förstått i alla fall att det aldrig varit demokrati i Israel. Det tror jag man har förstått på flera håll än utanför huvudet på Benjamin Netanyahu. Så kan vi säga. Mm. Det finns risk. Det ligger i farans riktning. Helt enkelt. Jaha, och som sagt, det här är ju mycket speciellt alltså. Exportkreditnämnden alltså, historiskt hög kreditgivning under 2021. Konstigt. Jaha, exportkrediterna alltså har varit extremt stora alltså. Jaha, exportkreditnämnden uppger att 2021 års garantigivning uppgick till 77,1 miljarder. Det är den näst högsta nivån någonsin alltså. Och garantigivningen till Afrika nådde en rekordnivå på 20,8 miljarder kronor. Garantigivningen ökade med 19% från den redan höga nivån 2020 till 77,1 miljarder kronor 2021. Det är den näst högsta någonsin. Alltså går det bra för svensk export? Det går bra för svensk export trots kärvande värdekedjor alltså och andra störningar. Svenska företag erbjuder innovativa och klimatsmarta lösningar som världen behöver. Att bidra till kundens finansiering är ofta en stark konkurrensfördel. Ja, exportkreditnämndens garantier har efterfrågats som aldrig förr, säger Anna-Karin Jatko, generaldirektör på myndigheten alltså. Och ja, det speglar en stark efterfrågan på svenska leveranser till världens satsningar på solkraft, vindkraft och hållbara transportlösningar. Garantigivningen till Afrika nådde ny högsta nivå. Och svenska företag gör framgångsrika satsningar på tillväxtmarknader i länder som exempelvis har behov av utbyggd infrastruktur, elförsörjning och sjukvård. Se där. Och ja, liksom tidigare har
EKN också garanterat mycket stora exportaffärer till telekomoperatörer. Den största gick till höginkomstländer inom OECD alltså. Jaha. Ja, skadeutbetalningen minskade från föregående år och uppgick till 0,8 miljarder, 1,6 miljarder 2020. Resultatet uppgick till 1,8 miljarder. Alltså, ja. Ja, det här är lite speciellt. Alltså. Om vi säger så här då. Om det uppdagas att de här bolagen har varit inblandade i massa saker. Alltså vi behöver inte säga vad liksom sådär, vad det skulle kunna vara. Så, men typ mutaffärer och sådär. Men nu vet vi att det är de ju inte sådär. Och liksom rent av kanske sådana här valfusk. Och, alltså det amerikanska presidentvalet och avlyssningar med underrättelsetjänster. De där populära underrättelsetjänsterna i USA kanske. Då, CIA kanske, jag vet inte. Vad händer då? Kommer alla den tycka att de ska betala tillbaka det här överhuvudtaget? Vad händer om de inte gör det då? Ska vi invadera? Ska vi skicka Hultqvist och Danberg? Jag vet inte. Hur det kan bli med det där alltså. Ja, det är ju lite udda måste man säga i det här läget faktiskt. Och Kristdemokraterna undrar då, vad gör försvaret om det blir krig om 2 år? Och som sagt, det här med försvaret, vad är det för någonting egentligen? Vad är det för någonting? Ja, det är klart att man kommer ju snabbt på att det är en budgetregulator, säger man då alltså. Är det? Det är inte ett stort jävla bidragsspel då till en globalistfamilj. Och för att det här ska kunna fungera så måste vi ha en teater som spelar upp en hotbild. Så det går att skapa politiska motiv eller en motivering för att människor ska tycka att det här är någonting bra och viktigt. Ja, det må ju vara som det är med det. Och det kommer att visa sig med all önskvärd tydlighet alltså. Och ja, vad är egentligen att säga mer i den frågan alltså? Och ja, det är mycket vanligt att tjuvar är eländiga människor och det är en mycket vanlig praxis att regeringar är de största tjuvarna alltså. I Ottawa så faktiskt håller det på att spåra ur big time alltså. Och varför? Därför att det ska beskrivas vad det här är för någonting. Människor ska se, människor ska förstå, optiken ska bli klar helt enkelt. Och det är ju såna tider nu att det går ju knappt ens och ja, man blir, ibland blir man lite stum helt enkelt. Och jaha, det är många som tycker att det här är jobbigt såklart av flera olika anledningar. En del tycker det är jobbigt för att de inte hinner hänga med och andra tycker det är jobbigt därför att det går alldeles för fort ur deras perspektiv också. Men det är, går alldeles för fort när verkligheten kryper in på dem. Så är det också. Som jag har sagt, först går det för långsamt och sen går det för fort. Det är väl lite olika där faktiskt. Och ja, man får väl säga att någonstans så kommer många människor att må extremt dåligt. Så är det. Och det är trots allt så att det är mycket mer tryggt att ha sitt fundament förankrat i verkligheten än att tro att man ska flyga runt i luften och hålla sig uppe för alltid i det här. Det kommer inte att fungera. Förr eller senare kommer gravitationen att ta ut sin rätt alltså. Jaha. Och det kommer att visa sig vad som är vad. Och Carl Bildt, han häpnade av Putins tal. Det var bizarrt och farligt, hävdade han då. Och ja, han ja, har ju en uppsyn numera som mera beklagansvärd än någonting annat. Och jag tror att ja,
Han har inte så mycket val helt enkelt, utan han står där han står alltså. Och det är ju tragiskt att konstatera det faktiskt. Måste man ju säga. Jaha, och det är ju lite ja, svårt att säga det här med Ukraina och den konstitutionella grunden. Och den är ju som sagt i sakförhållande, så det är bara att belysa vad som gäller, så behöver ju inte någon annan vara osäker på det alltså. Det kan man ju säga. Och det är ju ingen, så att säga, höjdare kanske gör det just nu heller, utan har man det kortet, ja men då låter man de andra gapa på då då. Då låter man Carl Bildt tycka att det där är helt galet, om man låter den här nattyprofessor, men professorn i historia där, emeritus och där. Ja, då får de hållas liksom. Det måste finnas en anledning. Varför reagerar de som de gör? Ja. Jag menar, har hon ljugit tidigare då, om hon har ljugit nu då? Alltså. Skulle det vara så? Jag vet inte. Vad skulle han vinna på det, Donald Trump då? Och Vladimir Putin? Vad skulle de vinna? Ja, Donald Trump, han hyllar ju Putin för det här. Mm. Han har inte sagt så mycket om någonting i de här negativt. Alltså. Mm. Hur fan kan det här komma sig egentligen? Det är ju faktiskt märkligt. Det är så konstigt alltså. Det är väldigt, väldigt, väldigt udda. Så här har aldrig situationen i världen sett ut. Alltså. Och som sagt, när man fryser kontorna så kommer naturligtvis det pigga på en del människor och tycka att det var ju dumt gjort. Och då kanske de blir lite sura. Och ja, det här med Moderaterna och skicka vapen till Ukraina, det är vår moraliska skyldighet. Jag är inte exakt säker på att man vill säga så. Men det här gänget alltså, så den generationen som Kristersson och de här är. Ja, det är konstigt alltså. Reinfeldt. Flippan. Det är mycket kopplingar här alltså. Märkliga. Det är det ju faktiskt. Landerholms. Bill. Mm. Det är nog visst med det där alltså. Det kanske är så att föräldragenerationerna har att göra med Täby, jag vet inte. Kanske rent av stay behind på sina håll. Möjligen kan det vara så, jag har ingen aning faktiskt. Ja, moralisk skyldighet säger Kristersson, som inte har ett dugg med barnhandel att göra. Nej. Han har det ryska namnet Barnarov, har jag läst. Jaha. Och situationen i Afghanistan, den går för vad det är. Talsi Gabbard har börjat vakna till liv. Hon har så att säga, tagit fasta på det här med att vi måste rusta upp vår kärnvapenarsenal till dess att människor förstår den verkliga betydelsen och innebörden av atomvapnet, som Donald Trump sa. Det är också konstigt. Mm. Eller så är det ju inte så konstigt. Så måste vi ju göra. Det måste ju vara så. Mm, och så märker det som den här med kärnkraft och sådär. Det verkar ha, det värderas lite olika på olika håll beroende på så att säga, vilken intresseriktning man företräder. Om man företräder då den djupa statens ja, inriktning, så verkar man ha en större benägenhet att tala om hur farligt det här är. Alltså. Då hade det med oljepriser att göra sådana grejer. Mm. Men det beror ju alltså på att det kommer in så ända in i helvete med pengar i, ja, om vi skulle ha energi då, i energibranschen alltså. Så priset går upp till en given mängd producerad energi alltså. Ja, men så, det måste ju vara så. Eller hur? Jaha, det är många som tycker att det är dags att det händer någonting. Och som sagt, man får vara försiktig med vad man önskar nu. Så är det ju. Det är rätt så speciellt. Absolut alltså. Ja, om Björn Söder får säga som han vill, så spelar det ju ingen roll hur mycket pengar som cirkulerar i ekonomin. Det vet vi ju. Alltså, det har han ju sagt själv. Alltså, om det är en krona eller en miljard som
står till buds för att sköta alla betalningarna. Det gör liksom ingenting för det här. Det är bara att handla snabbare liksom, helt enkelt. Jaha, och världen bör och ska fördöma Rysslands agerande att under fredsflagg invadera en suverän stat som Ukraina bör och ska straffa sig, säger Björn Söder. Och ja, jag vet inte igen alltså, det här med Björn och hans hjärna. Om det är liksom något jävla socialprojekt det här som man håller på med från någon sida alltså. Men jag är säker på att det inte ökar förtroendet för de folkvalda och horhuset alltså. Det är jag helt säker på. Jag blir lite förvånad över att han får hållas med sina de här grejerna. Jag är lite tårögd faktiskt när jag ser det här. Jag tycker att Björn Söder inom Björn och sådär. Men det gör jag inte. Men, ja, shit. Alltså. Ja, hur som helst, det är ju lite trist alltså. Döm alla sexköpare för våldtäkt, tycker Märta Stenevi, Miljöpartiet. Och jag vet inte liksom världens äldsta yrke och när, jag vet inte, verkar genomtänkt det där alltså. Hon verkar smart, kanske hon ska ju bli ihop med Björn Söder ändå alltså. Ja, det kanske är någonting att tänka på. Ja, det är rätt så speciellt när Bashar al-Assad tycker att det här är fantastiskt bra helt enkelt att ja, godkänna självständigheten hos de här regionerna. Mm. Det är lite udda. Konstigt alltså. Ironiskt och symboliskt för ja, att ge på USA då, i det här. Ja, det är ju verkligen. Och de har ju ockuperat någonting i, de har inte lämnat Syrien där. Och det verkar spela någon roll alltså. Det gör det kanske, jag vet inte. Lite sådär eljest helt enkelt. Ylva Pylva, hon är väldigt upprörd och Johansson i efternamn. Och vi måste planera för det värsta alltså. Och det är ju lite problematiskt det här värsta. Alltså, vad är det för någonting alltså? Magdalena sa ju någonting om att vi har ju inte Ryssland stående på vår gräns liksom. Nej. Det blir inget direkt hot mot Finland, säger Niinistö där. Det är ju också konstigt. Alltså, det här, ja, vi måste påminna oss om att det här handlar inte om oss, säger han då. Och Magda säger att vi har inte Ryssland stående på vår gräns. Alltså, man säger det för, alltså, vi kan inte utesluta ett militärt hot eller militärt angrepp. Eller, nej. Vad är det för militär det kan vara då för svenskt vidkommande då, menar man? Mm. Det verkar svårt att veta helt enkelt. Och jag vet inte vad det kan vara. Alltså. Vem var det som bestämde i USA? Mm. Så var det ju. Just det. Vad hade de för roll då? Konstitutionen och befolkningen och så. Men, aha. Ja, man kan ju, och det är ju högmålsbrott om man är inblandad i antagligen. Och det är någon form av militär angelägenhet och så. Men det kan ju, ja, så ja. Jag vet inte, det är konstigt. Ja, ja. Putin strävar ju hur som helst efter en gangstervärld där den starkare tar vad den vill ha alltså. Och det är ju en riktig hitpiece det här. Och ja, men det är ju jättebra att man visar upp det här nu. Och det handlar om optiken, det handlar om att människor ska se det uppenbara som självklart i det här. Och när man börjar en artikel då i Dagens Nyheter med ja, ordalydelsen då, Vladimir Kalsongförgiftaren har efter vecka fått ledarna för västdemokratin att hålla andan och stå på tå. Det är mer än vad hans kollega McKnife då, eller McKnife kanske, McKniven lyckades med, trots att han också var en förfaren lönnmördare, kanske rent av skickligare. Jag vet inte om man behöver läsa så mycket mer, det där verkar väldigt neutralt skrivet alltså.
Och det handlar ju alltså om Navalny. Och det handlar om Novichok. Och det handlar i sin tur om Sverige och Umeå. Mm. Och hur det gick till med analysen när vi Sverige kom fram till att det var Novichok. Mm. Ja, det är ju sådär alltså. Till gangstermetodikens modus operandi alltså går ju då liksom att man beter sig på ett visst sätt och så luras man bara då. Och det är vad Putin gör, alltså han lurar alla andra nu. Och DNs Rysslands korrespondent, alltså Anna-Lena Laurén, en magnifik intellektuell förmåga. Hon har dessutom läst dubbelt så mycket hemliga handlingar från underrättelsetjänsterna som någon annan människa på hela planeten. Så är det bara. Och ja, inget Putin gör är originellt eller nytt. Alltså han trampar på i kända blodspår. Slobodan Milosevic och hans underhuggare Mladic och Karadzic var patologiska skotska duschare. Och när jag gick i DNs digitala arkiv och tittade på första sidor från de två sista veckorna i augusti, 39 veckorna före krigsutbrottet, är det som om rubrikerna vore satta igår eller ja, förra veckan kanske. Ja, vad ska vi säga om det här egentligen? Svulstigheten går ju inte av för hacker alltså. Kalsongförgiftaren. Bizarrt. Vilka förstärkningsuttryck. Man är så säker på argumentens bärighet till verkligheten i varje betraktares öga att man är tvungen att lägga till. Så det ser ut som vore det en saga berättad. Ja, av en gammaldags radiopratare. Hagasisserna står på kajen och vinkar och så vidare. En viss rytmik. En viss intonation. Det är så jävla dumt. Så det liknar ingenting alltså. Ja. Det är dags för Tyskland att stoppa Nord Stream. Och se till att. Ja. Det gör man då i anledning av att de här gasreserverna är alltså väldigt låga. Men det är 5% kvar då ungefär. Mm. Och sen ser man till att det inte går att handla någon gas också för säkerhets skull. Ja, genom att stänga av Ryssland från finansmarknaderna. Ja. Men det handlar inte om optik, det handlar inte alls om. Och ja, man kan som sagt inte utesluta ett väpnat hot mot Sverige. Och det kan man väl tänka sig då att när den här anmodan kommer då att det ska lämnas ut en massa människor till USA. För det kommer ju gå den formella vägen naturligtvis. Och håller man på i uppkäften då vid det tillfället så kommer man naturligtvis få, ställer man sig själv inför då det slutliga faktum att nu kommer man så att säga ta till fysiska metoder för att få sin vilja igenom. Även känt som kinetisk militär verksamhet. Och jag tror att det är lite speciellt alltså. I Sverige har regeringen bett försvaret att komma in med vilka ytterligare åtgärder som man anser att man behöver vidta med anledning av säkerhetssituationen alltså. Och vad kan det vara för typ av angrepp? Ja då. Och vem kan det vara helt enkelt? Och som sagt, vem är det som ska skydda den amerikanska konstitutionen och den amerikanska befolkningen? Och ja, så det blir ju egentligen, om man kokar ner här, det blir bara en fråga om det finns då koordinerade krafter som bekämpar den djupa staten eller inte här också. Det kokar ner till det i alla fall i slutändan. Och som sagt, ja, man kan alltså inte utesluta ett väpnat hot mot Sverige, men i dagsläget ser vi inget direkt militärt hot. Det är inte på vår gräns det står ryska trupper för att tala klarspråk, säger Magdalena om det här. Och ja, det är ju lite så där, man undrar vad menar hon egentligen? Det verkar ju knöligt det här alltihopa, det verkar inte så lätt alltså. Jaha.
Och Sveriges stolthet Ericsson naturligtvis höjer sina styrelsearvoden på ett praktiskt och fint sätt. Och ja, i ljuset av korruptionsanklagelserna i Irak där då. IS-mutandet, och det är ju lite eljest skulle man väl kunna säga på hela taget. Och den här Schultz, han är ju någonting som hamnar i valsammanhang förr eller senare, så är det också. Och han är kompis med Magdalena. Frågan är vad vi har Magdalena i det här egentligen. Alltså det, ja, hur mycket har hon gjort, hur mycket har hon känt till och varför och så vidare. Det är en fråga faktiskt. Och jag är inte säker på att det är som alla tror där heller. Inte enligt mig själv heller faktiskt. Och många kommer för att revidera alltså i, eller kommer få revidera sin självbild. Det tror det var helt säkert. Jaha, vi har mycket telefonbolag och vi har många olika formationer i investorsfären som påverkar det svenska samhället. Och nu har tiden kommit till stora förändringar. Och det kanske inte är läge nu att höja styrelsearvoden Ericsson om man har muta IS till exempel. Förstår man inte det liksom? Vad var marknadsstrategerna, hur tänkte de liksom? Skulle aktien stiga på grund av det här liksom? Och jag vet inte. Ja, det verkar nästan lite svårt alltså. Och få ihop det här alltså. Ja, kära vänner, vi har en hel del och se fram emot. Vi har kommit en bit på vägen sen jag satt och snackade med John Weman då för 100 år sedan, som ett decennium sedan. Och det kan man ju tycka är lång tid, men faktum är att det är värt varenda sekund som det här har tagit. Och få stå in för det här tillsammans med er. Det är helt otroligt faktiskt. Det kunde man inte föreställa sig, och det är kanske en av anledningarna till att man har gjort det här också, att man faktiskt inte begrep hur omfattande det skulle vara. Och kanske inte främst då ur perspektivet av den egna förståelsen för det här, utan kanske mer ifrån, eller utifrån perspektivet att, eller ur perspektivet av att den här själva pedagogiken som skulle krävas för att nå fram i det här. Den resan har ju varit otrolig, helt enkelt. Den här fullkomligt naiva idén om hur lätt det här skulle vara. Den, alltså, den absoluta ignoransen och respektlösheten för omfattningen på det pedagogiska problemet. Det kan man ju säga, det är ju en lärdom av, för min del, aldrig skådad omfattning. Helt otroligt. Och ni ska verkligen ha det största av tack i det sammanhanget alltså. Och att, ja, vad ska man säga, man kunde ju ha, det kunde ju ha gått annorlunda helt enkelt. Och jag tycker att det är mycket som är speciellt i det här. Och igår var ju en väldigt speciell dag också. Det vart en lite annorlunda astrologisk konfiguration på himlen igår då. Den hade något med, ja, någon, ja, planet eller sådär kanske. Och sen var det ju det här och stjärnbilder och kompassrosor och NATO och ja. Det var det där alltså. Det var ju den 22 igår. Och ja, det var 248 år sedan den amerikanska konstitutionen författades. Och ja, och den här astrologiska, eller astronomiska kanske, konfigurationen där. Eller astrologiska är nog bättre då, va? Ja. Det här med att falla sönder och bygga nytt och sådär. Någonting hände alltså igår. Så var det. Inte bara den här italienska ambassadören i Australien som trillade ner. Och den föll, en italiensk stjärna skulle man kunna säga. Mm. Ja.
Satt hon ihop med någonting den där alltså? Var det där, hur var det med det där företaget Leonardo? Och dess roll i det amerikanska valet. Hur var det där? Hon var ju ständig representant i NATO också, var hon ju faktiskt också. Kan det ha någonting med någonting att göra där? Kan det sitta ihop kanske? Skulle det kunna vara någonting? Jag vet inte riktigt. Sådär. Jag menar, jag får titta och se om ni hittar något. Alltså, jag är inte säker på att det liksom... Ja, sådär alltså. Och som sagt, det är svårt det här med Ukraina. Och det är ju svårt med förtroendet för systemet när det börjar bli så här. Att det alla kan se liksom att det kommer in för mycket pengar i energisektorn och därför går priserna upp. Mm-hmm. Enligt inflationsbegreppets funktionsmässiga innebörd. Eller rättare sagt, den uttryckta funktionsmässiga innebörden. Det verkar nog, det stämmer ju inte riktigt det här längre. Och när det inte stämmer och människor ser det, då får de en bild. Och den handlar om optiken alltså. Den blir någon form av förståelse. Det blir någon form av uppenbarelse. Det är mycket, mycket, mycket som blir annorlunda och som blir speciellt alltså. Ja, Credit Suisse har vi ju tagit upp och det kommer bara bli bättre naturligtvis. Och när Riksbanken säger att svensk politik har ingen inverkan på stigande räntor, då är det ju som det är. Helt enkelt. Det vill säga bankerna tycks göra det där själva. Ungefär som de tycks kunna stänga av människor från kontorna på något vis. Alltså. Fast ändå var det Riksbanken som bestämde det då. Eller centralbanken som bestämde det i Kanada. Det här tycks det vara lite udda. Det verkar inte hålla ihop på något vis. Det finns ingen kontinuitet, ingen röd tråd, ingen logik. Ingen logisk konsekvens i resonemangen. Någon saklig grund finns det ju inte eftersom det bygger på förtroende. Det har vi fått lära oss. Men nu, och nu verkar de inte kunna hålla ihop det här liksom, trovärdighetsmässigt. Det faller. Folk börjar se att det här är ett marknadsgyckel och ingenting annat alltså. Och det verkar ju speciellt. Hur ska det då gå med allting? Vad ska det bli kvar av det här? Ja, det är faktiskt upp till oss själva. Konflikten kan ge skräckscenario för börsen. Börsen har med saken att göra också. Alltså, det verkar på något vis som att allt sitter ihop. Kan det bero på att det är samma operatörer bakom kontrollspakarna på alltihopa? Kanske det är det som ska exponeras. Kanske det är det människor måste förstå. Att vi aldrig har levt i någon form av demokrati. Vi har alltid levt i den här världen av illusioner. Trollkarlen från oss. Han är så liten. Så liten är han. Han bullrar. Han låter. Han spottar rök. Slänger upp och fyrverkerier som flammar upp. Och vad blir det kvar till slut? Ingenting. Det blir ingen skillnad. Om vi inte reagerar på den här typen av opinionsbildningsmässig kosmetika, ja, då är det vad det är. Om vi håller oss till att leta efter argument som har bäring på saklig grund, då är det slut med det här systemet. Och där är vi nu. Och med det, kära vänner, så får vi lov att tacka för dagens mys och tillönska er en riktigt trevlig piglördag. Så hörs vi allra senast på fredag. Okej, tack och trevlig kväll då.